Varmt välkomna att tycka till om hur framtidens Täby ska se ut. Nu är översiktsplanen ute på samråd. En översiktsplan är precis vad det är, en översiktlig planering över kommunen. Vi pratar om markområden och vattenområden. Översiktsplanen är inriktad genom att det sker en bebyggelse i de centrala delarna och där vi bevarar halva Täby grönt. En viktig del i planeringen är att Täby ska utvecklas varsamt och där trafiken och framkomligheten ska fungera varje dag. Vi ser gärna att ni kommer in med era synpunkter och blir delaktiga i framtidens Täby.